tiden får bli för lång. Nu får jag vara rask. Om jag ska ta någon gång med min landstingsmask. Vi ska faktiskt ut idag, inte mig så jag. Alla dubbelhakorna är som kinderna. Munnen här och håret där, ögon och öron, ja. Vi ska faktiskt ut idag, inte mig så jag. Munnen den ska kyssas med och ögonen ska flytta. Öronen ska lyssnas med och näsan den ska flytta. Håret det ska inte släppa och hakorna ska väck. Kinderna ska gå någon